Oj, vad liten den blev. Nämen tjenare allihopa, lege. Ni som följer mig på Instagram, tack för att ni gör det förresten. Det är jätteroligt, jag brukar lägga upp lite omröstningar och sånt där. Och nu filosoferade jag ifall jag skulle ta och... om jag skulle göra torkhjul, ett kanalbete, ett kanalbete, stickbait, dropshot eller... Så här var det i alla fall. Det blev 59% på dropshot. Så idag ska vi ta och göra lite dropshotbete. Min tanke kring betet är att det ska vara litet. Det ska vara litet. Vi ska göra ett litet bete med någon slags kula längst bak som bara... Så ett dropshot blir det. Jag ska ta och sätta mig och rita. Ni får kika vidare. Och så gör vi oss ett litet dropshotbete. Helt enkelt. Och som ni ser, ja, jag har glasögon. Men! Dun, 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 dun. Vi har gjort dem lite i snickerboa. Där ute, där är fläkten, kryddhyllan. Så, jag har flyttat ner allting till snickerboa. Det vill säga, det blev mycket trängre. Mycket, mycket mindre plats till att hålla på och greja och jobba och sådär. Så jag vet inte riktigt vad jag tycker om det. Men det var så jäkla jobbigt att bära ner så jag orkar inte bära upp det igen. Vi får se ifall jag tar och flyttar upp sakerna igen. Det är som sagt väldigt trångt. Men ja, vi får se hur det blir. Jag ska testa att ha det här. Lite lim. Nu är ju den här aningens bred. Nu ska, vi ska ta och... Den ska ju jobba vertikalt. Så då ska den ju vara så platt som möjligt. Men den får ju gärna vara ganska bred. Vi ska ta och... Det är nog bättre att jag ritar, känner jag. Jag tänker så här. Om vi gör den här lilla paddeln ganska stor. Ja, nu är den ju inte symmetrisk och sånt. Så det får vi ta och lösa. Men något sånt här. Om ni får för er att ni ska köpa, börja filma och greja. Detta är andra stativet som absolut inte håller. Bilden viker sig och... Skit. Det är så svårt att hålla så att ni kan se. Så här ser han ut. Ful, ojämn och jäklig. Vi ska ta rita till lite linjer som vi ska skära efter och sen ska vi börja först så ska vi grovslipa den lite och sen ska vi börja sära sig lite. Nu har vi slipat till en någorlunda. Voilà. Nu ska vi ta och skära till.
Batteritorsk som vanligt. Men så ser han ut. Den lilla busen. Nu ska vi ta och göra lite gälar. Nej. Med de här strecken så ska vi försöka få det till att se ut som att den har en väldigt tjock mage. Ja, vi får se hur det går. Det här är så jäkla onödigt egentligen. Det är inte en fiskjäkel som kommer se det. Nu är det så här, jag är helt mosig i skallen. Jag har slipat och slipat och slipat och slipat. Jag vet inte om jag har filmat när jag har gjort detaljerna. Men så här ser den ut. Så, jag är klar. Jag vet inte om det framgår hur stor, hur liten den är. Helt galet. Men fin blir den. Det är så jäkla, alltså man ser ju de platta ytorna där man har slipat. Men det är så jäkla svårt att få det jämnt. Jag är nöjd ändå som den är. Och tanken är ju sen att man ska sitta så här och sen så ska den här lilla bara... som sagt, riktigt nöjd. Vi ska se hur lång den är. Sitt kvar där ni är. Jag kommer. Den är så mycket som... Oj, vad liten den blev. 4,5 centimeter. Jesus. Nu ska jag få se. Jag gjorde ju den här superlilla jiggen för någon vlogg sen. Åh. Vi ska ta och borra ett litet hål i ryggen. Sätta dit en vanlig ögla. Sen ska vi ta och doppa den här i polyuretanlack. Precis som vi brukar göra. Anledningen till det är att det är så jäkla smidigt. Det blir bra. Förstår inte varför man skulle göra på något annat sätt. Så nu ska jag hitta polyuretanlacken. Den är hur gullig som helst ju. Jag är lite fundersam på övergången till skärten. Den ser stor ut, men den är liksom, den är 2,5 millimeter. Och jag vill inte att den ska gå sönder så fort man får liksom ett hugg på den. Så jag tror ändå att jag kommer låta den vara som de är. Sen får jag laborera med olika plastisoler för att få den till att... Sitt snygg. Nu gör vi en form. Det kan vara så att jag redan har provat den här jiggen. Det är bra, Esther. Nu kan det vara så att jag har redan testat den här lilla dropshoten utan att filma. Den var helt fantastisk. Och under tiden jag pratar nu så kommer ni få se när den håller... Hejdå! När den håller på att hoppa i en liten vas.
för att se hur den rör sig vertikalt. Men det roliga kom när jag var ute och fiskade och skulle veva in den snabbt för att kasta ut den igen. Så jag är på väg ner till sjön så ska ni få se det häftiga. Nu ska vi se. Är ni beredda nu då? Han paddlar liksom som en kädjig. Lägger han sig lite snett. Sitter nu i kroken lite snett. Vi ska se. Ser ni? Så. Jag är så galet nöjd med det här lilla dropshot-betet. Det var så, jag var så jäkla förvånad när den började liksom paddla som en paddeljig när man vevade in den. Tyvärr har jag inte hunnit vara ute och fiska någonting med den ännu. Men det kommer det också. Det är idag när ni ser detta så är jag ute på mitt första fiskepass med den här lilla rackaren. Så får vi se. Gå in och kolla på Instagram så kommer jag lägga upp det om det blir någonting. Och precis som de senaste jiggarna har gjort, är ni sugna på att köpa en så hojta till. Jag har funderat på det där med webbshop. Tycker ni att det hade varit en bra idé? Kommentera. Jag vet inte, jag funderar på det i alla fall. Det var allt jag hade för idag. Tusen tack för att ni har tittat. Och hoppas jag du får en trevlig söndag. Ses vi nästa gång. Tjingling.